med kameran! Va? Vad säger du? Va? Välkommen tillbaka till en ny video igen. Jag är på väg att packa och greja in på Saxnäs. Vi åker nu på eftermiddag. Det är ungefär samma ställe som sist. Så vänta på Adam och Filip som ska komma. Så ska vi lasta och göra oss redo. Det ska bli riktigt nice. Jag håller på att plocka ut lite väskor och sånt där nu. I respect that. Yeah, yeah. CO6 effect, gripping, feeling almost there. Listening to Bon Jovi, rolling, living on a prayer. Privy to the gossip that's been said about me constant. It's the life and times of Bumpy Johnson meets Lucky Thompson. I used to rap about death, now I'm only concerned to live. I value relationships still, I keep it competitive. Nowadays, chances are, if you see me throw the match, it ain't to lose the fight, it's the one. Så, crewet är samlat. Men nu känner jag in på den här gången här. Den här gången. Ja, ja. Ja, ja. Så koppla av vagnen, då blir den så. Ja, ja. Och då kan jag backa och ta den. Amen. Oil. Jävla smatterbarn. Skit på sig, grabben. Det här blir en jävla vlogg det. Den här har jag haft hela tiden, men förlåt vad använder den. Vad superzoom har man det. Åh jävla. Är det jävla va? Inte bara ett hål heller. Nej. Nej, i och med jag tog bort det konkittet så kommer det vara mer av den här spricket. Jaha. Ja, men det har varit ju bra. Jag håller för ett hopp till. Fint, det står det. Fint, förlåt. Släng vi ner i sista år. Hon är på plats. Mitt huvud det här. Goodbye. Är det superzoomat eller? Nej, det var ju. Nej, I'm the new YouTuber in town. Vet du, vad är det då? Nej, hoppas jag inte. Kan man hjälpa dig Simon? Visa. Ja, men en one hand. Upp här då.
Snyggt. Går det här, Adam? Jajamän. Bara känner mig. Jag tar på propell när det ser så fint. Alltså. Det är inte fint om man inte åker med propell. Här börjar vi bli klara. Bara haka på vagnen och lasta in de sista grejerna så får vi sen. Mot Saxnässkogen. Ska vi tanka dunkarna? Jag vet inte vad det vill. Ja, det har det. Stor du, jävlar vad snö det kom in här. Parking of the day. Ja. Skoppe glidar. Ja.
Sådär, vi har hittat lite bra åkning nu. Jag har haft lite strul idag här morgon för att min bogdämpare flög loss och lite skit. Men nu ska vi ut och leka lite här. Titta om vi hittar, försöka vända och åka där. Befinner jag mig under en gran. Nu var den där position. Men det går väl relativt bra. Jag lever i alla fall. Jag vet inte, jag kom på rulle och åkte och landade mot en knöl här. Titt ut. Hygglig lavinfara här typ. Ish. Skulle jag ha detta? Gett till ända. Jävla skitdag. Mycket. Börja dagen med att en bältdraj flyger av. Monteringsfel. Fantastiskt. Det var mitt fel. Och så... 5 minuter senare, då flyger min främre bogdämpare av. Åt helvete. Men det var inte mitt fel. Det var leden, säger jag. Riktigt dåliga leder. Men ja, det summerar väl typ dagen och sen har det varit hårt. Betong. Har ni gjort något kul då? Nej. Man fick skoter bara. Mm. Jag körde i sönder så nu sitter vi och letar reservdelar här. Det är där vi behöver. Men det blir väl förmodligen något fältmek ihop och allting. Klockan är så mycket som 18.30. Kom upp tid idag. Inga kvällsåkning idag. Kvällsåkning imorgon kanske. Kanske, vi tar på en bra ställe. Det har liksom blåst väldigt, väldigt mycket. Det är som bryr sig någonting. För det är som vill veta. Någon ensam själ där ute. Jag sitter och tittar på det här. Vi ska veta att det, idag var det inte gång före. Idag var det idag dåligt. Idag var vi ingen där i Nej. Inte där vi körde i alla fall. Imorgon då? Imorgon kommer det vara hur jävla fint. Ja. Lovar du det eller? Ja, det lovar jag. Annars vet du vad som händer. Liksom ett rep i din fot som får ligga bakom. Ja. På den här leden. På den här leden. Det är man bilen kort här, då är man ju död efter bara 5 meter. Ja, det är ju sånt jävla minfält det där. Duscha och mysa tillsammans lite nu. Klimskiliffy. Det minsta är att du kan ha klimstrumpen. Bordet också klim. Ja. Ja, det är det ju fan. Va? Det är sant. Klim. Vad äter du upp klistermärke? Klimlife. Allt måste vara klim. Nej, men så jävla kul var det inte här kanske. Vi hörs väl imorgon. Jag filmar lite mer om då om jag får upp min dämpare.
Så, nu är vi ute i skogen. Dag två. Har fixat dämparen, så att nu går det faktiskt att åka. Vi fick lite bluebird idag också. Sjukt nice. Nu väntar vi på att gruppen ska komma upp. Kapp. Håll på att gröja lite. Har du kött sönder då? Laga med tejp då? Gorilla tejp är så kött. Vad säger du? Ska de här på vloggen då? Hoppa! Ja. Yeah. Spyflugan! Fredrik! Har du jag? Det var det. Inte lika fint väder idag. Fan vad fin du är då, Björn. Ding, ding, ding. Kan jag få mina skor? Skyddsplåten. De har lossnat. Och den är så skramla. Ja. Den här skidan sitter längre bak. Den håller på att gå av nu. Den är av. Kisse, turbo idag. Mm-hmm.
Ja, är nog loss. Ingenting av den där kanten eller? Gick det där då? Det är tungt. Jävlar, han flammade under då. Va? Han flammade under. Bra idé! Sikta! Bra idé! Jonas! Kom hit! Ja, hopp. Så var det. Så var det. Tjena, tjena. Skratta inte! Hallå? Skickar jag bak den här nu, då kommer min tunnel gå. Ja. Vad är det för val då? Lilla kockor som den gör. Bra djup här. Kanske ska vi ta en konsert nu då? Men gräv då! Då! Det är kul med skoter, säger jag. Ja! Frågan är om jag ska ta mig upp, ja då. Den är där uppe, ja. Knatar väl upp, ja då. Jaha. Kommer vi upp här då? Denna. Åh, nej. Här då. Åh. Åh. Yes. Åh. Kommer du tillbaka när vi ska göra coolt igen? Hej. Fin, fin ställe! Ja. Ska du kissa? Ja. Nice. Jag drog iväg en liten sväng själv här. Hittade sjukt härlig åkning. Filip håller på och kör sidebind. Jag håller på att vråla bort det här. Jag väntar på att han ska dyka upp här. Han Saxton, vad fan heter han? Kyle. Nej, inte Kyle. Jo, heter han Kyle. Jo, Kyle ja. Saxton. Ja. Men han har ju en sån där höga utan att ta foten på. Han har väl ja, för jag undrar fast, så håller vi på att träna som Caleb och, vet han, Kyle. Men det kommer ju aldrig bli så. Det var snyggt. Snyggt vägt, fräsig kärra. Ja,
Var den drivande? Var den slut? Oh!
Dra ballen i gruset! Taggar vi till, sista dagen av åkning. Ska bli kul. Ja, dag 4 börjar ju skitbra. Här sitter jag. Ganska tjock trädjävel. Dum som han är. Det här är första jag gör idag. Legit det första. Fan. Ute i skogen håller på att greja lite. Jag hittar någon halvkant som Filip ska bli göra någonting nu. Ibland det kommer så här gamla spår och så har det packat som fan, så att det är hårt stundtals. Men det är riktigt kul. Nu ska jag säga. Är lugnt? Det har varit lite rolig åkning.
sketch istället. Där vill vi inte ramla ner, för där var det brant. Jag har fortfarande lite så här adrenalin skak i fingret. Tappar jag allting där när jag åkte. Usch. Hört man bra skakis. Där uppe på kanten. Bara tvungen att vända. Men du ser bara häng över. Det är väl kanske en 7 meter ner i alla fall. Sjukt äckligt. Lite nervös faktiskt. Men nu är det väl slut på åkningen i Saxnäs. För den här gången. Nu ska vi leta oss hem och chilla lite, så åker vi hem imorgon. Tack, vad snäll där som packar. Vad snäll där som packar åt mig. Nice, mannen! Bra fråga. Håll dem! Håll dem! Så var de där. Kling, kling, kling. Vi har gjort klart nu, så att nu ska vi åka hem imorgon bitti. Vi ska väl lasta och greja lite. Ja. Han snor som ett litet barn. Man är snorig som ett litet barn då. Ah, jävla skit. Slakt. Vad säger du? Lasta ner nu då. Ryck då. Woho! Vallen där, gör en hopp över. Let's go. Kom igen nu då. Är du med? Filma det? Ja. Nej. Jävlar. Jävlar. Fy fan vad coolt. Aj. Gick det bra eller? Ja, det var ju. Va? Fan är det då? Var de kotorna där? Det var för annars jag sett någon gång.
Lätt skrämt Simon sådär. Kom du! Rätt upp han nu då! Nej, rätt upp han! Vad gör du? Det är snökant på höger! Men vad fan, det är Dodge! Det blir mycket bra, mycket bra! Ding, ding, ding! Nu är det bastu! Avsluta den här veckan. Det är fint det. Bra jävla vecka skulle jag säga. Ja. Mycket trevligt. Ja. Fint det. Släng fram den lilla då! Va? Ja, på väg hem då. Pausa lite. Fint som smör ser du. Det är typ hagelsnö här.